som inleder med tyska hoppet i pikstil. Svårskördning 2,0. Det här är ett av de lättare hoppen som paren är tvungna att göra. Med två stycken obligatoriska hopp med begränsat svårighetsgrad. Vi har tyska hoppet i sluten pik då de tar på tårna. De börjar. Mycket bra synkro. Och bra nedslag. Lite skvättigt. Annars bra. Det där är Gallantry som tränas av Adrian Hinchcliffe. Och som är holländsk tränare för Alicia Flagg, den här unga tjejen som jag tjatar om. Jag fortsätter göra det, hon är född 1995. Är också två ynglingar, 18 respektive 21. Hemmahoppet, Flora Gondos. Eller Gondos som hon heter, och Jofia Reisinger. Gör huvud bakåt i pistil. Ett av de här grundhoppen som man lär sig när man är liten. Ung. Huvud och bakåt i pikstil. Kom in, det är bra. Lite, det som saknas är den här höjden på hoppet. De pratar om de individuella prestationer. Men synkroniseringen är bra. Det är det som är avgörande. Men det är så enkelt och låg svårighetsgrad. Så man måste hoppa ännu bättre. Alla har ju samma svårighetsgrad här, de två första omgångarna. Sen släpper vi loss svårighetsgraden efter två omgångar. Då är det finskt på svikten, Elina Putikina och Karina Karvonen. Ingen av dem har några medaljer i stora mästerskap. Och här har de kommit på 8:e, 21:a respektive 19:e plats när de har tävlat tidigare. De börjar med ett likadant hopp som de ungerska tjejerna gjorde. Huvudet bakåt i pikstil. Men de vill börja bra. Mycket bra. Har en härlig hejaklack på läktaren. Mycket bra pik och mycket bra synkronisering. På de här poängen för synkroniseringen 8,5, 8,5, 8,5. Då är det fransk, då är det Marion Parisier och Claire Bebe. Som inleder med tyska hoppet i pikstil. Tyskar hoppar med huvudet in mot svikten. Också bytt baddräkter från försöken, eller hur? Inte? Jag trodde jag. Inleder bra. Det tyska hoppet i öppen pik. Det engelska laget gjorde ett sluten pik. Här lägger du ut armarna längs sidan, längs kroppen. Och gör ett bra nedslag. Ja då, det är bra. Det kan de behöva, ett bra nedslag. Nu är det Italien. Nu är det Tania Caniotto och Francesca Salafi. Jolårets EM-guldmedaljörer på den här disciplinen. Huvud och framåt i pikstil. Båda två från norra Italien, de här tjejerna. Perfekt. Perfekt hopp det där. Super! Här kollar du, 11 där. En 11 som en holländska domare skojar om oss för tidigare när vi träffade på lunchen här. Det är 11 hopparna vi har. 11. Väldigt bra.
bra synkroniserat och mycket bra individuell prestation. Härligt. Och ser vi mer inspirerad Canyotto den här gången. Hon var trött tyckte du. Du tyckte hon var oinspirerad och lam senast i försök. Nu har hon vaknat till. Hon måste ju vara det. Hon är i ledning tillsammans med Dalapé. Nu är det Postniakova och Svetlana Filippova. Filippova är en mycket stor talang från Moskva. De gör likadant hopp som det italienska laget gjorde. Huvud upp framåt i pikstil. De har hoppat ungefär ett år tillsammans de här två. Bra också. Härlig inledning. Jane Figueredo som tränar Julia Lönnegren från Sverige. Men det här för att träna det ryska landslaget. Come on Julia. Julia som har hoppat klart. Hon misslyckades i det här mästerskapet på denna sätt. Det är ingen final för henne. Är första omgången avklarad i finalen om två omgångar. Tyskland och Ukraina först. Freitag och Dikov. Som gör tyska hoppet i pikstil. Det kan kännas som att det var sex par där. Vi snackade om det lite grann förut att det kanske man ska ha. Men det diskussionen kan vi prata om senare. Här är Dikov och Freitag. Vi har berömt dem för deras fina synkronisering. Väldigt lika varandra. Dikov närmast kom. Ja, de börjar bra. Fin synkronisering. Härlig pik och bra nedslag. Bra synkro. De räknade ju igång hoppningen. De går ju ut samtidigt på svikten och räknar 1, 2, 3. Sen hoppar iväg. Och står på tyska. Ukrainska laget, Olena Fedorova och Anna Kuzmenska som gör 1,5 volt framåt i pikstil. Ukrainska paret. Oj. Hoppar mycket högt. Men båda hoppar lite långt från svikten. Djup och härlig pik, bra synkro. Mycket bra. En lite skvättigt nedslag på Kuzmenska. Här har du ställningen efter den första omgången som följer alltså med Italien, Tyskland och Ukraina. Italien ska ta guldet, bra om bestämt. Behöver ett guld till kanske. Tanja kan ju åtta otroligt revanschspel. Kan de engelska tjejerna göra? Ja. De ska göra Isander i pikstil. De är nog revanschugna efter försöken i morse då de inte hoppade på sin förmåga. Sin bästa. Det nickar lite grann upp och ner, fram och tillbaka. Mest ett nej ser jag. Lite skvättigt nedslag. Nu ska de trycka till. Här är en fin synkro. Bra pik, bra markering. Men där kan de ju trycka på lite mer i vattnet. För att domarna ska gå högre. Här ser vi Edwin Ljungjense. Mycket duktig hoppare på 90-talet. Och Steve Glädning också vi såg där. Då är det ungen igen så kommer att plågorna från hemma. Oj.
Laura Gondos och Sofia Reisinger. Rissander är pikstil. Reisinger räddar upp där men håller på att förlora här i satsen. Men hon klarar det bra. Fina pikar och bra i vattnet. Härlig synkronisering. Det är fem domare som dömer synkron. Två dömer en av hopparna och två dömer den andra hopparen. Gondos är alltid glad. Nu är det Finland igen. Potigina och Karvonen ligger femma efter första omgången. De gör ett likadant hopp som ungerska laget i Sander i pikstil. De fortsätter att hoppa bra. Karvonen hade lite problem där med sin i Sander men räddar upp hoppet bra. Missar i markeringen lite. Här tar hon inte på Karvonen till vänster, tar inte på tårna som Lena Tigerna gör. Hon räddar upp hoppet bra. Är det pink det där eller? Rocktjejen? Ganska likt. Nästan. Eller hur? Farisi och Febbe från Frankrike som är fyra ut och är sex efter första omgången. De gör i Sander i pikstil. Febbe, det här är hennes sista, förmodligen hennes sista mästerskap. De lyckas väldigt bra med synkroniseringen. Lite för långt ifrån svikten, men mycket, mycket, mycket bra. Jag känner igen de där hopparna nu som sitter på läktaren. Det är kul att man hittar och hejar på de andra också när man går hem och sover och lyssnar på musik. Simhoppsfamiljen är stor. Och glad. Och poängen blir så att det slutar med fjärde plats för det franska paret. Italien nu, ett efter första. Ett mycket, mycket fint och förtroendegivande första hopp. Har en stor hejaklack. De har i alla fall bytt baddräkt sen försöken, de här två. Ja, och de gör i Sander i pikstil. Tania Cagnotto och Francesca Dallapé. Kom tvåa på VM förra året, 2009. Två medaljer tillsammans tidigare. Börjar bra. Ja, det har vi här bakom om inte annat. Ja, men visst har de börjat alldeles lysande från första hoppen. Kanske inte att ta i lysande, men väldigt, väldigt bra i alla fall. Dallapé får ett litet underslag, men annars fantastiskt bra synkron här ser. Men ser ju inte Dallapé där i sidan. Så ska det vara också. Mycket bra. De är nöjda och glada. Har italienarna extra höga krav på sina tjejer än andra nationer? Det är något jag upplever med tanke på meriterna som de har. Tränarna också, väldigt varit med länge. Eller är det annorlunda tror du i andra länder? Italien jämfört med andra länder. Det är något jag upplevt när du varit med. Ingenting som jag har tänkt. De har höga krav, det har de. Men inte högre än Sverige. Ryssland eller Sverige eller Ukraina. De har... Och de ställer väldigt höga krav på sig själva också. Filippova Postonjakova, Ryssland har också höga krav på sig från sina tränare. Då här ser vi en tyska. Tyskoppet i pikstil. De hoppar också bra. Det börjar bli en bra final det här. Det försöker som att det var bra i början också. Då tappar den lite i tredje. Men du har lovat bra final och vi har det så här långt. De går om Italien. Får de göra det? Nej, det gör, jo. De går in på en delad första plats med Italien. Tätt, jämnt, jämnt. Det kan inte bli jämnare. Finland är trea just nu. Det är två par kvar. Två nationer kvar. Vi länder på det så förstår ni att Freitag till vänster, Dikot till höger.
De gör huvudet framåt i pikstil. Det här är ett av de hoppen som man lär sig först när man kommer som nybörjare till simhoppet. De fortsätter också hoppa bra, men det här nedslagen, det är det som de förlorar på. Domarna dömer inte lika högt på det här. Men synkron, den är bra. Ja, där såg en söker sidled. Freitag öppnar för tidigt, så där kommer de med lite osynk. Och där var mindre, inte så höga siffror. Tyskland hamnar på fjärde plats när vi har Ukraina kvar genom Fedorova och Pysmenska. Olena Fedorova, Anna Pysmenska. Som ska göra tyska hoppet i pikstil. Ja, bra hopp, bra synkronisering, men Anna Pysmenska missar lite på hennes tyska. Hon till vänster, här är det vackert och fint, men släpper då hoppet på ett litet överslag. Olena Fedorova gör det perfekt. Julia Prokopchok såg jag på dela på läktaren, en av storstjärnorna i just Ukraina lag. Jaha du, Maria Mäckback, då har vi avgjort den här finalen. Det har vi inte alls där, men vi har hoppat två omgångar. Vad det ska jag säga. Yes. Men långt ifrån avgjort med tanke på toppen. Hur den ser ut. Italien och Ryssland. Är det Petra Axelos? Nej, jo. Jo. Med tanke på toppen så är det väldigt, väldigt jämnt. Vi ska få resultaten alldeles strax här. Zoomar siffrorna först för Ukraina. Detta innebär att Italien och Ryssland är i topp på 103,80. Ukraina är trea på 101,40. Så är läget strax tillbaka. Det är med stor glädje och hälsar er välkomna tillbaka till ett skönt Budapest där vi ser finalen på 3 meter synkro för damer. Där vi också har en ställning som är som följer. Storbritannien leder för Ungern, Frankrike och Finland, och nu ska Italien hoppa. Italien leder efter två omgångar tillsammans med Ryssland. Det är delad ledning. Tanja Kenyotto och Dalapi. De ska göra 2,5 volt bakåt i pikstil. Nu släpper vi på svårighetsgraden, så nu är det obegränsad svårighetsgrad. Omgång nummer 3 alltså, av 5 möjliga. Aha. Mycket bra synkronisering. De hoppar mycket bättre än vad de gjorde i morse på försökstävlingen. Bra siffror här kommer vi få se. Mycket bra synkro. Brukar vilja ha lite högre siffror. Ska du inte vilja ha lite högre här också? Det är ändå final. Mycket får vi då? Jag får 8,5, 8,5, 8,5, 7,0 där. Jag har 7,5 för det individuella. Ja, men det är väl bra. Det var ett fint hopp det där. Och Italien, ska vi se om man kan hålla undan för Ryssland sen. Det är dags nu för Postnyakova och Svetlana Filippova. Som gör ett likadant hopp som Italien, så nu kan vi jämföra. 2,5 volt bakåt i pikstil. Ja, det var inte lika bra synkronisering. Det innebär att Italien antagligen leder då, solo på topp sen. De är lite osynkade i luften och Poznakova drar av hoppet för mycket och sen gör de en liten nedslagsskruv. Så de är inte helt nöjda med det där. Kan bättre. På andra plats förbi England, Storbritannien.
Tyskland nu, där tyska ledarna applåderar och hoppas på det bästa här. Härlig hejaklack. De är väldigt många här, det har vi pratat om tidigare. Tyska truppen och tyska ledarna. Och det kan bidra till den här framgången. De är team. Alltid heja på varandra, alltid ta hand om varandra. Missa Freitag. Katja Dikov sätter hoppet. Men första missen för dem. Spelar de gamla Nena i högtalarna också, ni vet. Tyvärr gör Freitag ett kraftigt överslag. Annars är de ju väldigt synkroniserade i luften. Var det Dikov där som fick lite lägre siffror? Freitag var det som förlåt, hon hoppade sen. Släppte det på ett överslag. Sen kan han hålla på henne där bara. Att prata om tyska lite snabbt. De står ju alltid och sjunger med på nationalstången när tyskarna och tyskarna vinner. Så härlig teamkänsla. Här är Olena Fedorova och Anna Pysmenska igen, Ukraina. Åttonde paret. De gör en 200 volt bakåt i pikstil. Ja, nu blir det lite missa igen. Italien har hoppat bäst hittills i den här omgången. Här hoppar de iväg. Härliga pikar. De sträcker lite olika. Hoppen i båda får överslag, så själva synkroniseringen är bra. Det syndes verkligen på den reprisen. Vi har hoppat tre omgångar i finalen. Anna Pysmenska och Lena Fedorova hoppar till en tredje plats. Och då är det så att vi kommer få en ställning som ser ut på följande sätt. Tania Kanyotto, Francesca Darapeta, Anastasia Podniakova, Svetlana Filipova på andra plats och Fedorova Pysmenska är trea. Inga svenskor tyvärr. Kanske kommer i framtiden. Vi hade ju ett väldigt bra par i då Anna Lindberg och Martina Andrén som hoppade. Men Martina har slutat att träna simhopp. Och Anna Lindberg hoppas och satsar på OS i London 2012. Hennes femte om det blir så, det hoppas vi. Nu är Rebecca Gallantry och Alicia Plagg först ut, näst sista omgången. Hon har valt bakåt i pikstil. Det är Rebecca Gallantry som missar sin 200 bakåt på ett kraftigt överslag. Alicia Blagg sätter i sitt hopp bättre. Fast på ett underslag. Så här kan det inte bli höga synkrosiffror. Spelar man alltid sån här musik, I believe I can fly och allt vad det kan vara, luftballonger hit och dit? Hör det till eller? Ja, som har med någon sorts färd att göra. I finalen har de ju gjort det. Då har de tagit nästan ut lite. Så när Sverige hoppat har de spelat ABBA. Just det, det var ABBA då, ja. Money, money, money med tanke på så mycket pengar i sporten, eller vad? Ja, inte direkt kanske. Så jag spelar på musik efter det här hoppet. Den ungerska musiken är inte stark på. Så du har det med det intresset och kunskapen. Flora Gondos och Sofia Reisinger. Som gör 2,5 tyska. I grupperad stil, Svörskranit 2,7. Det unga paret. Ja, den lyckas ganska bra. Reisingen var lite före i vattnet. Synkroniseringen kändes ju fint. De är ganska lätta i kropparna. Så de får inte den här riktiga kraften från svikten som de behöver för att komma runt på ett lite lättare sätt. Men synkroniseringen får de ändå 8 på. Det är väldigt bra. Ja, det är det. Här är Reisinger. Vart tar de vägen i tabellen så att säga? Tvåa just nu. Ungern med... Vad blir det? 6 par kvar.
Italien är inte, det är Finland med blåa båda två, även dock inte i den här tävlingen. På Tigina och Karvonen. Som gör likadant hopp som det ungerska laget gjorde, 2,5 tyska i grupperad stil. Behöver 8 i snitt för att knipa en andra plats och 4 i snitt för att komma in på en tredje plats. Karvonen missade sin i förmiddags på ett underslag. Nu missar hon på ett överslag. Och Lena Putigna lägger det på ett överslag. Så synkroniseringen är nog bra. Perfekt i luften. Och båda på ett överslag. Oh, synkron är bra. Väldigt bra. Poängen är alltså synkron är bra. 8,0, 8,0, 7,5. För upp Finland till en tredje plats. När vi får Pepe och Parisien och Frankrike på sikten. Rankade 7, vilket betyder att de är 7 just nu. De gör en 2,5 volt framåt i peakstid. Spårskörning 2,4. Det här är ett ganska lätt hopp. Så de måste sätta i det för att vara med och kriga. Ett okej hopp, ingenting mer. Båda hoppar lite långt från svikten. Det är bra att båda gör det, eftersom det kallas för synkro. Ja, stiger förväntningarna lite grann. Ja, inte så lite heller nu. Italien ska hoppa. Italien har vi alltså som etta Kanjot och Dalla P. För att behålla den första platsen så är det typ 4,0 som gäller. Det ska inte vara bekymmer. De gör en 2,5 volt framåt med hel skruv. Svårighetsgrad 3,0. Missat på ett litet överslag, men de är ju så lika när de hoppar iväg och de snurrar precis på samma sätt. Här är perfekt synkros. Härliga skruvar och ner. Mycket bra hopp. Det är den där galna bakom här. De tar tredje raka medalj de här i stora mästerskap. Ja, medalj kommer de få. Det tror jag att de kommer få. Det tror jag. Men ska det bli guld, silver eller brons? Det vet vi inte. Starkt att komma igen också för Kanjoto tycker jag som hoppade sådär i försök. Den stora kroppen. Anastasia Fotinjakova, Svetlana Filippova är det dags för. Det skiljer 6 mil mellan Elektrosal och Moskva. De kommer nämligen därifrån. De kan träna ihop. Och de gör här en 200 Mollberg i peakstil, men de... jag hör inte vad jag säger här. Det är lite svårt. Ja, men så fort italienarna är med i toppen här, va, då höjs ju temperaturen. Ursäkta att vi fastnar på de italienska kommentatorerna, men det är kul. Det vi kan ju förklara varför. Det är för att Italien drar ifrån exakt. Här. Exakt, misslyckat här. För Pozniakova missar tyvärr och... även Filippova missar, det fel att säga, för det är ett okej hopp, men de gör inte lika bra som det italienska laget gjorde. Filippova och Pozniakova alltså en miss, fast okej hopp. Helt. Men en miss för att med tanke på konkurrensen med Italien nu, Katja och Ushi. Som gör 2,5 volt bakåt i peakstil. Svårighetsgrad 3,0. Tyskorna är 4. Ja, men där kom en bra synkro. Det var bra. Även om Freitag lägger hoppet på ett underslag så ser vi bra synkro. I luften och när de hoppar iväg.
Härliga pikar och på ett överslag. Men de måste spetsa till sin hoppning. Det är djup pik, men det är lite böjda ben. Och de måste sätta bristerna. Och de måste åka hem till Tyskland och träna brister. Ja, det är bra. Träna brister. Som vi poängterar så viktigt med snygga brister. Vackra brister. Mm. Spänstiga brister. Fedorova Fismenska. Som gör 2,5 målbärare i pikstil. Ja. Bra synkronisering. Båda går på ett överslag. Men båda hoppar lite för långt. Och sliter av hoppet för mycket. Det är bra final här. De fyra bästa paren har lyckats ganska bra här. Jag brukar betona att man ska vara kompis med svikten. Var de här? Nej, inte riktigt. För de ska följa med svikten på höjden. Här sliter de av hoppet istället. Spännande det blir här. Det kommer bli en superdramatik här, verkligen. Här är fyra omgångar gjorda. Hoppade Kanyoto, Dalapé, Fedorova, Kuzmenska, Postoniakova, Filipova. Tyskland är från fjärdeplatsen som ni ser. Då har vi 11 poäng ungefär. Så att tyskorna är närmast bronset just nu. Sen därefter har vi Storbritannien, Ungern, Frankrike och Finland. Har vi någon som har möjlighet? Ja, det är inte kört. Varför? För Ungern och England, riktigt. Frankrike och Finland en bit efter. Finland strax över 200 poäng. 200,88 för att vara exakt. Jag kan avslöja att Italien och Ukraina, det ligger i 2 poäng mellan dem. De har exakt samma svårighetsgrad i sista hoppet. Men olika hopp, men samma svårighetsgrad. Och Ryssland 3. Och Tyskland 4 kan vi också titta lite extra på. Och Ryssland har lägre svårighetsgrad, 2,8. Här såg vi ett hopp. Hon har valt framåt med helt skruv. Det är det som det ukrainska laget ska avsluta med. De hoppar ju mycket bättre än vad de gjorde i morse. Ja, och det fördel Italien och Ukraina alltså. Om vi ska tro på din profetia här. Och vi ska tro på hoppen och svårighetsgraden. Låg svårighetsgrad alltså för Ryssland i sista. Det här var England då. Det här var Rebecca Galantry och Alicia Flagg. Deras sista hopp i det här mästerskapet. Och sen är det bara herrar kvar med Eskilsson på 10 meter. Det ser vi fram emot. Ja, det gör vi. Och här är det lite kvartsamtal. Kyssar, pussar, kramar. Och allt vad kan vara efter ett fint mästerskap och ett fint final. Det var alltså så att England var sist in i den här finalen. Holland missade ju. Kom 9 försöken. Ungern nu, Gondos Reisinger. Avslutar sin serie. Med 1,5 bakåt, med 1,5 skruv. Så ska den i 2,4. Ja, väldigt fin synk. Bra avslutning. Fin synkro. Men tyvärr lite för lätt hopp. Men härlig synkro och bra nedslag. De har väl lite för lätt serie för att vara med och slåss om medaljerna. Vi får 8,0 i synkron. Och som vi ser då, tjejerna riktigt, riktigt glada. 7,5, samma individuella betyg så att säga för sina hopp. Finland vill lämna jumboplatsen och det kommer de att göra. Fast det är inte säkert att de klarar det till slut att undvika den så att säga. Men nu kommer man lämna den i och med det här hoppet. De behöver 9 för att slå Ungern. Och det kommer de inte att göra. Ungern just nu på silverplats. Men man kommer ramla ner några steg. De gör ett likadant hopp som det ungerska laget gjorde alldeles nyss. Men de avslutar väldigt bra. Mycket bra avslutning från det finska laget. Roligt med nordisk simhopp.
Det har utvecklats, det har blivit fler simhoppare. Härligt. Norden får gadda ihop sig så att vi utmanar de stora än mer. Även om Anna Lindberg är bland de stora såklart. Men vi är på gång också. Vi har några i din egen kikterfinal här. Jörn Falk var nära. Cesar var nära. Cesar var mycket nära. Och Eskilsson om en stund. Fans. Kryllar av franska journalister här i alla fall. Det är en sak som är säker. Det gäller simningen och simhoppet. Marion Farisier, Claire Febbe. Och de gör 200 volt framåt med helskruv. De väljer att göra skruven först och sen gå in i volten. Man kan välja där man vill. Här får du välja, ja, precis. Där missar Claire till höger sin helskruv och lägger den på ett överslag. Inga medaljer för Frankrike heller. Men det är nu som det gäller. Ett riktigt bra hopp här. Då tar Italien guld. Ja. Om det är ett riktigt, riktigt bra hopp. Utmanaren Ukraina alltså som ligger... vad blir det? De ligger 2 poäng efter, va? Så att det tjej tajt där. De gör 2,5 tyska i peak-stil. De står baklänges och ska snurra in mot svikten 2,5 varv. Nervös nu. Tanja Cagnotto, Francesca Dallapé. Skiljer 1 år mellan de här två. 25 och 24 år gamla. Guldtopp eller inte? Jag vågar säga det. Det här är guldhoppet. Fantastiskt bra synkronisering. Bra prestationer individuellt. Kolla runt omkring på läktaren. Italienska flaggor. De viftar ordentligt här. Oj, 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 oj. Superhopp. Mycket bra. Poängen är bra. Poängen får vi. Härlig synkro. Åh, vad perfekt synkroniserat i nedslaget. Ja, det är... Och det luktar guld nummer 2 för Cagnotto i det här mästerskapet. Och poängen är alldeles utomordentliga. De kommer till er. 8,5, 8,5 där. Ja. 9,0, 9,5, 9,0. Och nu måste Ukraina sen göra ett hopp som kanske inte finns, tänkte jag säga. Lite bättre än det där. Och det är inte det lättaste. Ryssland nu. Anastasia Postnyakova, Svetlana Filippova. De gör, avslutar sin serie med en och en halv bakåt med 2,5 skruv. Och för att få komma in på en andra plats, det är de, måste de ha 5 poäng per domare. Och det kommer de definitivt, ja, att få. Väldigt bra avslutning. Mycket bra. Men Italiens hopp, vad bra det var. Mm. Kan inte släppa det riktigt. Nej, inte jag heller. Det sitter på näthinnan. Väldigt vackert gjorde de. Men ryskorna får mycket bra poäng för det här hoppet. Det var väldigt bra synkronisering. Vad likar de med Anastasia och Svetlana? Ja, det drar ihop sig nu. Mm. Det drar ihop sig nu. Italien leder före Ryssland som sticker upp på andra plats. England är 3, Ungern 4, Frankrike 5, 6 är Finland. Och nu har vi Tyskland kvar och Ukraina kvar i den här synkrofinalen, 3 meter. För att tyskorna som ska göra 200 Mollberg peak ska gå in på en tredje plats så behöver de 6 poäng i snitt. Det kan de göra. 9 för att ta andra platsen. Kan de göra det? Nej, det tror jag inte att de kan. Kan. Kan, allt kan hända. De måste spetsa till sin hoppning för att få de här allra högsta poängen. Småspetsa lite. Ja, och här missar Freitag igen.
som gjorde i förra omgången går på ett kraftigt överslag medan Katja Dikov sätter i sitt hopp. Bra synkronisering. Båda går på ett överslag, men det är Freitag som är ett kraftigt överslag. Hon böjer benen i sin pik och blir onödigt. Ja, då är det ett hopp kvar i tävlingen. Här ser det poängen för Tyskland alltså som är trea just nu. Jag tror Freitag är rätt nöjd med det där och Dikov också, även om det, ja, det kan bli medalj. Det kan bli medalj. Det kan bli medalj. Visst är det så? Men, det kan bli medalj. Om de här två, Fedorova och Prismenska, hoppar under 4,5. Eller hur? Yes. Men som sagt, för att vinna här så måste man hoppa 9,0. Ja, och det kan de göra. Absolut, det är de kapabla till. 7,0, då blir det silver. Här kommer Ukraina. Hon har valt framåt med helskruv. Nej, medaljen är klar för Italien. Italien tar guldet. Men var kommer de här? Här har de dem. Men medaljer i övrigt, brons eller ej. Ja, Ukraina tar silver. Ukraina tar silver och Ryssland tar bronset. Och Italien tar guldet. Stort grattis till Tanja Canjotto. Och titta här, och vilken glädjescen från Talafé. Det ukrainska laget. De är också otroligt nöjda. Det är deras första mästerskapsmedalj. Även om de missar här lite på slutet så glömmer de bort det. Det är ingenting att tänka på. De har ett silver på ett Europamästerskap. Och de är Olena Fedorova och Anna Prismenska som har kämpat väl i mästerskapet. Och det här är två guldtjejer som väntar på hur sista hoppet skulle gå för Ukraina här. Och där smyger det fram ett litet guldleende. Ja, de vågar inte ta ut det, för där är inte dumma siffrorna kommit. Tanja Canjotto och där Dalapé för övrigt som vinner guldet alltså på damernas 3 meter när det gäller synkro. Vilken final det blev till slut. Och Italien visade verkligen klassen till slut också. De vinner med mycket också. 300, 27,90. Olena Fedorova-Prismenska 2, 312. Det skiljer alltså en del.